Hej, Ella här och välkommen till min YouTube-kanal och välkommen till min nog mest efterfrågade video någonsin, nämligen min New York haul. Och är det så att du inte har sett mina New York-vloggar så tycker jag verkligen att du ska kolla in dem. De ligger i beskrivningen och de finns också på min YouTube-kanal. Jag köpte typ i princip allting på Outlet, så att det är liksom inte så att jag har spenderat så mycket pengar som man kanske tror. Först så har vi en tröja som är lite off-white som kommer ifrån Billabong. Den här betalade jag $13 för, alltså typ 130 spänn. För dollarn låg i runt 9 kronor när vi var där, så det är lika bra att räkna på 10 så blir det lätt. En väst ifrån Calvin Klein tror jag, som jag betalade $35 för. Och Calvin Klein är ju ett väldigt dyrt märke här i Sverige. Så jag passade på att köpa lite sådana märken som är stora i USA och kommer från USA men kostar ganska mycket här i Sverige. Då får man mycket för sina pengar. Sen köpte jag en vinröd bombajacka och den såg väldigt röd ut i kameran, ser jag. Men den är inte alls lika röd i verkligheten, den är mer liksom, den är lite guldig i tyget, så det är väl därför den ser röd ut i kameran. Jag tror jag betalade $19 för den. Jag tycker i alla fall att det var ett bra pris. Den här köpte jag också på TJ Maxx och märket är Love Tree. Känner inte igen det. Här har vi en lite konstig sak. Det här är en långärmad vanlig tröja. Ni ser på bilden där, den är vit fast min är svart. Det finns ett märke som heter Uniqlo, jag vet inte hur det uttalas, som har lite speciella kläder. De har typ bara baskläder. Och det här är liksom typ som en underställströja. Kontoret jag jobbar på är väldigt kallt, så att i vinter så kommer den här bli väldigt nice att ha under liksom en tjock tröja. Så därför köpte jag den. Sen har vi en tröja, också ifrån Calvin Klein. Med lite så här gulddetaljer uppe på axlarna. Som jag betalar $25 för. Den är också lite så här. Det är så himla mycket kläder, så visar jag dem på så skulle den här videon vara typ en halvtimme lång. Sen har vi nog, jag tror att jag skulle kunna säga att det är mitt kanske näst bästa köp från hela resan. Och det är den här klänningen ifrån Michael Kors. Den är V-ringad och sen så har den med gulddetaljer som det står Michael Kors på, så den är långärmad och typ så här lång. Den går nästan till knäna. Den köpte jag också på Outlet på TJ Maxx. Jag tror jag betalade typ $35 eller $39. Sen har vi en tröja som jag vet att ni såg i en av videorna när jag provade i profiten. Den här kom inte heller från något märke jag känner igen. Lucky Brand heter det. Och den var på rea, kostade bara $20. Och på lappen här så står det att den har kostat 80. Så det var ju ett bra köp, tycker jag. Skönt material, en sån här tröja som man bara älskar och har till att vara jeans. Och det typ känns som att man går i mjukiskläder till jobbet. Här har vi en vinröd skjorta som är från Uniqlo. Uniqlo? Det är japanskt. Vad heter Uniqlo på japanska? Jag vet inte. Den betalade jag $30 för. Sen har vi ett par byxor. Även de från... Där har vi förresten påsen från Uniqlo. Eller vad det nu heter. De här var... Det är ett par kostymbyxor som var supertajta att få upp över rumpan. Men när de väl satt där så satt de så här. Jättebra. Och så är de liksom typ som en resår här uppe. De kostar $40. Och är liksom, ja men typ ett par vanliga kostymbyxor. Supersnygga. Fast de är gjorda som ett par mjukisbyxor. Fortsätter. Oj. Och här har vi en t-shirt från också Uniqlo. Som är liksom samma som den här. Fast istället för heat så är det air. Så den här är liksom extra sval och superskön att ha under ifall liksom du ska göra saker där du blir varm och så. Väldigt nice. En t-shirt i sånt här jättemjukt material som det står CK på, alltså Calvin Klein. Och jag glömde säga vad den vita t-shirten kostade.
Jag tror jag betalade typ $5 för den för att börja. Och den här kostade $23. Sen har vi en klänning som jag köpte i en butik på Broadway. En sån här vanlig grön. Lite som det här materialet som är så modernt just nu, att det är nästan mocka fast det är tyg. Väldigt skön. Jag tror den kostar $5 i någon sån här billig affär på Broadway. Ett par skor som jag faktiskt har använt. Det syns på sulorna. De är från Reebok och de är sån här mjuk sula. Väldigt nice. De här köpte jag också på TJ Maxx. Nej, jag köpte dem på Century 21. Outlet alltså. Och jag betalar någonstans mellan $30 och $40 för dem. De är använda så jag tar bort lappen. Och när vi ändå är inne på skor så kan jag lika gärna ta de här som jag köpte samtidigt. Från Guess. Med lite nitar och sånt på. Som också kostade någonstans där. Nice höstskor, tycker jag. Sen har vi den här. Som är typ en byxdress som ser ut som en klänning. Väldigt skön och väldigt snygg i ryggen. Jag hade på mig den här i näst sista vloggen, alltså dag 6 när vi åkte till Coney Island. Väldigt skön att ha. Och den har till och med fickor så man kan så stoppa händerna eller lägga mobilen där eller någonting sånt. Den här var på rea, den hade kostat över $100 och jag köpte den för $8 typ. Märket är Lush. Och vad jag vet så är Lush typ hudvård och tvål och sånt. Men tydligen så finns det ett märke i USA som heter Lush som gör kläder. Väldigt nice. Vad har vi mer? Jo! Jag har ju helt glömt bort det. Jag köpte ju väskor också. Här har vi en... Jag fick faktiskt med den på köpet när jag köpte min älskade kabinväska. Den är så här, alltså man kan liksom sätta den på stången på kabinväskan. Ifrån Guess. Och så är det 3 fack. Det är perfekt med massa fack tycker jag, för att då kan man så sortera upp sina grejer. Man kan ha datorn och grejer i ett fack och sen kan man ha kläder i ett fack och så. Ja, underbart. En väldigt typ standard weekend bag från Guess. Och då kan vi passa på att ta kabinväskan när den håller på. Oj! Här har vi den! Så här ser den ut. Och den visade ju faktiskt i vloggen också. Så himla nöjd. Den här och den där köpte jag för $54 tror jag. Eller om det är $59 var det. Vilket jag tycker är så himla bra pris. För att en sån här väska här i Sverige kostar typ 2005. Och jag tror jag räknar ut att jag betalar typ 520 spänn för den eller något. Happy girl! Och den är ju väldigt snygg också. Och väldigt praktisk. Ska vi ta Victoria's Secret-påsen? Jag hade egentligen inte tänkt att jag skulle köpa någonting på Victoria's Secret. Men så gick jag in där och så hade de extra pris på sina sprays. Såna här, Body Splash. Jag tycker egentligen inte om Victoria's Secrets för att jag tycker att de tappar doften så mycket. Men jag tycker att de kan vara ganska nice och typ så sprida på en kudde och sånt. Att använda som inomhusdoft. Men linnespray kallas det väl. Det tycker jag är nice. Så jag köpte Romantic och Sheer Love. Och de här två betalade jag $10 för. De hade satt 2 för $10. Och det är ju som sagt 90 spänn. Väldigt nice. Då är inte mycket kvar. Men jag sparar ju såklart det bästa till sist. Men först, let me take a selfie. Nej, först så köpte jag en sån här midjeväska som man kan ha när man går på festival eller när man går på marknad utomlands eller när man ska ut och jogga, vilket aldrig händer för mig. Men den är rosa, så vem vet, jag kanske kommer ut och röra på mig nu för att den är rosa. Jag har glömt grejer! Jag sparar inte alls det bästa till sist, jo det gör jag. Ett laptopfodral från Marc Jacobs. Alltså, när jag hittade det här också på en outlet så blev jag så glad. Det kostar $39. Här i Sverige när jag kollat på Nelly.com och sånt så kostar de mellan 1000 och typ 1 och 3.
var den här. Som inte innehöll den där. Men jag hade den på mig på min födelsedag. Så därför står det birthday girl på den. Det är en vinröd klänning. Det är också en sån mocka imitationstyg. Så himla fin. Och väldigt basic modell. Och så den här snörningen som verkar inte ha gett sig än. Man ser det faktiskt på grejer som kommer nu i höst också. Så det är ju kul. Ja, den här tror jag kostar $16. Den här klänningen kommer från märket Eyeshadow. Lush gör byxdressar och Eyeshadow så tydligen klänningar nu. Då har vi bara en sak kvar. Och självklart det dyraste. Min vinterjacka! Åh! Alltså nu hoppas man ju nästan att det ska bli kallt i vinter. Annars får jag typ åka upp till Norrland eller något. Ops! Fake djur. Inte riktigt djur. Slå mig inte. Häll inte färg på mig. Den här är från Michael Kors. Och den är jättefin. Och vill ni se den på så får ni kolla på min vlogg från dag 6. Jag har den på mig i slutet. Och den kostade $150 plus skatt. För handlar du någonting som kostar över $110 eller om du handlar totalt för $110 så lägger de på skatt. Så jag tror jag betalar typ så här $165 eller något sånt där. Och det blev väl typ lite mer än 1500 kronor. 1600 kronor kanske. Men i Sverige kostar den här jackan typ 3,5. Jag har en jacka som kostar 35 i Sverige. Och man kan ta av liksom det här från luvan också för man inte vill ha lite mycket. But it's so cozy. Åh, den är så underbar. I'm so happy. Åh, jag är jättenöjd med allt jag hittade i USA. Eller i New York. Jag liksom hade inte så jättemycket förväntningar på shoppingen. Så därför blev det liksom happy surprise. Och jag köpte ingen smink. Jag var in på Sephora flera gånger. Jag tänkte köpa highlighten från Anastasia. Men jag hittade inte Anastasia på det Sephora. Besvikelse. Jag tänkte även köpa en foundation från Clinique. Och de är också mycket billigare där än hemma. Men jag orkade inte stå och testa vilken färg jag skulle ha. Så det blev ingen smink. Men kläder blev det. En hel del. Och väskor. Tack för att du kollade på den här videon. Jag hoppas att du gillar den. Och kommentera jättegärna vilket köp som du tyckte var det bästa köpet. För det är jättekul att veta. Jag tyckte nog att jackan och kabinväskan och laptopfodralet var mina absoluta favoriter. Fast jag älskar ju såklart allt jag köpte, för annars hade jag inte köpt det. Tack för att du kollade. Hejdå! Och glöm inte att prenumerera på min YouTube-kanal om du vill se mer. Och glöm inte att kolla in YouTube-videorna från New York. Om du vill se mer från New York. Och snart blir det flip! Ja! Överhypad tjej. I know. Ses sen!